Hej, dags igen alltså för barn-tv här i tvåan. Och idag ska vi faktiskt hinna med tre stycken program fram till klockan sex. Först ska vi träffa Barbapappa och hans familj igen. Och sen ska vi få se det första programmet i en serie som handlar om de djur som finns på en bondgård som heter Erik Jansgården och ligger i Dalarna. Och kvart i sex, då kommer Susi. Det är en dansk flicka som vi får träffa varje dag sedan i den här veckan. Och idag ska hon helt enkelt ut och titta på saker. Men först nu alltså Barbapappa. Det ska bli spännande att se vad han och hans familj förvandlar sig till idag.